33-årige Badou Jack är redo för den största matchen I karriären hittills. De minutiösa förberedelserna med teamet har gått bra. Fokus nu är att få bort de sista hektorna inför invägningen. Inte mer än 76,2 kilo är det som gäller I klassen supermellanvikt där Jack är världsmästare I organisationen WBC. Just nu vill jag bara äta kolhydrater och dricka, men det är invägning imorgon och det blir lite vatten och fisk faktiskt, en liten bit. Men vikten är, jag kommer klara vikten bra den här gången. Sen han blev världsmästare I april 2015 har Jack lyckats försvara titeln två gånger. Nu I Brooklyn på lördag väntar britten James Degale som även sätter sitt världsmästarbälte I organisationen IBF på spel. Vinnaren blir alltså dubbel världsmästare. Han är duktig, han är ganska flashy, boxar med händerna nere. Det är en tuff motståndare, olympisk guldmedaljör, världsmästare som proffs, så det blir ingen lätt match. Jack är fullt medveten om att det kommer bli tufft och Degale är även vänsterhänt eller som man säger inom boxningen så kallad southpaw. Vi har haft mycket sparring, jag sparrar med före detta världsmästare och jag är förberedd. Min förra match var mot en southpaw också så I över ett år har jag sparrat och förberett mig mot southpaw så det är inga problem. Det har varit ett händelserikt år för Jack, han sparkade tränaren, motståndaren I senaste matchen åkte fast för dopning. Och den 14 april I fjol blev han dessutom pappa för första gången. Dottern Melania blir alltså 9 månader på matchdagen. Det är bara extra motivation. Så det är bara till det positiva och hon kommer vara ringside också, min dotter. Sista middagen med teamet innan invägningen intas på en familjär italiensk restaurang I Brooklyn. Och Jack är säker på vad han vill på lördag. Jag kommer vinna matchen utan problem. Utan problem. Utan problem, yes. Badou Jack the Ripper weighs in at 167¼ pounds. James Chunky Degale weighs in at a ready 166½ pounds. Både Badou Jack och motståndaren från Storbritannien James Degale klarade av invägningen galant och nu är matchen med stort M bara några timmar bort och I publiken den här gången så finns det en väldigt speciell person för Badou. Ja, min dotter är här I publiken, hon vill inte låta mig gå. Så det är roligt att ha stöd från henne, hon har en liten sån här Jack the Ripper tröja. Hon har en liten sån här fast babyversion. Så hon är här och hon är laddad. En del sa att de aldrig sett Jack I bättre form än vad han är nu. Uppståndelsen inför mästarmötet är stor. Fansen har också börjat komma. Många svenskar är här vilket också betyder mycket för Badou. Och Degale, den tuffa motståndaren, har han bra koll på I ringen. Vi har boxat I OS tillsammans, samma viktklass. Ja, jag känner han inte så där personligen bra men jag har inga problem med han. Förutom, you know, imorgon då är det fight night så vi kan vara polare efter matchen. Hur skulle du beskriva vad du känner just nu? Just nu är det bara lättnad att man klarar vikten och nu är det bara ladda, äta bra och ladda inför matchen. Det blir gott att käka lite kolhydrater nu då? Precis, äntligen. En oerhört hård och tuff match här I Barclay Center mellan James Degale och Badou Jack är nu över och den slutade oavgjort. Ett resultat som väcker en del frågor och missnöje. Det är skandal alltså. Hur då menar du? Ja, men domarna, att jag inte fick vinsten, att det var en oavgjord igen, samma som förra gången. Degale lost his mouthpiece several times. Usually there's a point deduction at some point for losing your mouthpiece. Degale intentionally elbowed Badou in the face at one point. Usually that's a 2-point deduction. Jag hade nog på känn för att det har hänt innan. Jag vet inte, jag bara tänkte alltså, de kan inte göra så här mot han igen, men jag är jättebesviken så jag kunde inte förstå det.
minuterna innan Sveriges största boxningsmatch på här sidan på länge gjorde teamet de sista förberedelserna i omklädningsrummet under arenan dit drygt 10 000 hade kommit för att se kvällens huvudnummer. Och de fick se en rejäl batalj över 12 ronder. Britten James Degale var favorit hos spelbolagen här och han började bäst. Men Jack malde metodiskt ner honom. Vann antal träffar överlägset och hade dessutom bäst träffprocent i alla kategorier. Ändå blev det alltså oavgjort för andra matchen i rad för Jack när domarna sagt sitt. Det var en tuff match och det var en bra match för fansen där hemma och alla som var här i publiken. Jag är besviken och jag vann matchen tycker jag. Och vad ska man göra liksom? Även Jacks promotor, boxningslegendaren Floyd Mayweather, var upprörd efteråt och antydde att domarna var köpta. Han var dock tydlig med att han inte vet om så är fallet, men något är fel. Degale och hans team ropade omgående efter rematch, men Jack och Mayweather har andra planer och tänker gå upp en viktklass till lätt tungvikt. Vi kommer gå upp till lätt tungvikt och börja min karriär där. Jag fyller 34 år och det räcker med att banta. Being in great fights can only help your career. You know, I think everybody that saw this fight in the United States and Sweden, anywhere in the world will say, oh, Badou Jack's, when's he fighting next? Next time he's fighting, I got to watch him, right? I mean, that was a tremendous fight. I mean, and he showed his heart and, you know, he showed a lot. It was a great fight. Nu väntar lite semester med familjen för Badou Jack, som alltså behåller sitt världsmästarbälte i WBC.